Nu vart det mus. Nej! Det här var ju det sämsta. Min musbugg alltså. Nu vet inte jag riktigt vart. Där är hon. Där var det. Där borta då. Det här var ju katastrofalt. Det här var inte schysst utav musbuggen. Alltså. Nu vet inte jag vart jag är. Vänta ett tag. Jo, jag var på väg till en år. Då borde den. Ja, där är den. Jag hoppas jag. Vänta, vi kollar i andra riktningar och ser om det är någon år i närheten. Där borta ser vi, men det är för långt bort. Så att det är dit. Ja, vad skönt. Så där vi hoppar. Ja, där ser jag plattformen. Så där. Nej! Jag hade ju räknat med den där ju. Jaha. Men där har vi en. Och då kan vi ta den och sen tar vi den. Och sen kan vi ta så då har vi en i överflöd. Jag tror inte man kan ha så mycket överflöd i det här spelet. Men... Åh, nej. Där följer jag ner. Lite jättemånga våningar. Nu känns det som att jag borde bygga upp mig lite grann. Med såna här. Det blir en lång jävla stapel. Konstapel. Tjej, vi kan passa på och kolla vår omgivning. Där har vi en sån. Där har vi vatten som vi inte kan stå i. Här, vi... Nej, den var borta nu. Om det ens var någonting där. Jaha. Där har vi is. Där har vi trä. Här var det trä. Och nu tror jag att jag trodde att jag hade desorienterat mig själv igen. Men någonstans så fanns det ju ett järnblock på uppvägen. Var, hur långt ner? Där har vi. Ja, då tar vi fortsätter. Och vi har... Dörrblock. Åh! Vi har ju järnblock här. Direkt ovanför oss. Och så hoppas vi att vi får det. Ja, där fick vi det. Då bör jag ha... I och för sig, den där skulle jag kunna ta. Medan jag ändå är på gång. Nu önskar jag att jag hade en stycke sån där... får se... Det är den vi ska ha. Då tar jag bort lite mer här. Oj, oj, oj. Det är spännande! Och den har... Vart kommer den ifrån? Alltså man sitter och håller in skift ganska mycket. Så jag har fått kramp i fingret. I skiftfingret. Så där, nu har vi en överflöd alltså. Men om vi då försöker... Ja, vi tar den här pelaren. Den var ju vacker. Oj, oj, oj. Ja, vi fortsätter uppåt. Se hur långt det här räcker. Vi sätter på en sån där. Vad bra. Och de kan man bara ta med iron pickaxe. Jaha. Då tar vi hugger ner oss här. Och sen tar vi och bygger en. Jag såg att vi hade lite mer trä här. I bredvid. Nu önskar jag att jag hade en yxa. Det är lite klankigt idag med att inte ha en yxa just nu. Men nu får vi mer trä, hoppas jag. Om inte det faller iväg. Man borde bara stå i mitten där. Det är min framtida plan. Att bara stå i mitten här. Nära, nära. Där fick vi den. Och där har vi plattformen. Bra. Fortsätter vi uppåt här. Och där tog träet slut. Och vi fick ett dörrblock. Men vi lär ha några stycken träblock. Där har vi. Så där.
Oj, oj. Jag trodde jag skulle haft en bas på nolltid, men... inte det, nej. Så där gör vi. Eller ja, vi har ju lite av en bas här. Och nu kan vi skicka på lite järnmalm här. Vi lägger in en sån i ugnen och hoppas att det räcker hela de fyra. Vi har järnbyxor. Det kan vi lika gärna... Iron pants! Ja, nej, man kan inte välja allt i livet här. Men vi kan sätta ut den här. För nu säger vi att det här är vår bas. Så där så har vi en klocka liksom. Magma kub. Det är, vad var det där? Bläckfisk. Skapa bybo. Skapa gast. Ja, vi lägger ur oss sådana här växtligheter också. Det kan vara bra mat. Ja, men vi har massa... Och där har vi sådär. Så, och sen... Nu önskar jag att jag hade två stycken sådana här hinkar. Men, ja, där har vi vatten. Vi kan börja med den. Sådär, nu har vi vatten. Vatten, här var det vatten. Där har vi till vatten. Så att vi kan, om vi hade massa... vi har trä. Vi lägger en tillfällig... Vi gör en yxa, det gör vi. Där har vi råd med. Det är precis vad vi har råd med. Sådär. Så, så. Så. Och så kan vi ta bort den där. Den ligger så, så, så. Så, så. Jaha. vi skulle... Jag skulle bara liksom vilja ha en kobbelstensgenerator. Och nu är det ju väldigt mycket brist på material här. Eller alltså, det är ju massor med material här i och för sig. Men om vi tar hoppa, snehoppar hit. Så, sen tar vi den. Den gubben går till den gubben. Vi har en till här borta. Oj, där ramlar vi ner en aning. Där har vi mer iron. Nej, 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 nej. Återuppstå. Jaha. Ja, så. Vart hamnar jag nu då? Någonstans här i närheten. Eller inte allt för nära i och för sig. Men jag borde ha en bas. Typ lite längre ner. Så att vi tar och... Yeah. Ja, ja. Ja. Där har vi. Så där vi tar. Om vi bara hoppar neråt här i närheten. Sen letar vi. Och jag hoppas man spanar på samma ställe som jag dog på förra gången. Eller som jag spanade förra gången. Alltså. Då borde vi vara i närheten. Ja, vi samlar trä. Åh, där har vi en workbench. Är det den jag satte dit förut? Den första jag satte dit, kanske. Eller är jag på villospår nu? Nej, det är den. För att den sitter inte där. Då kan vi hoppa ner på den. Då vet vi att vi är någonstans... Den här hade vi öppnat och tog in... Eller vi tog ur och vi tog... Fortsätt hit då. Nej, den trä fick vi inte. Men här har vi en trä. Jaha. Fortsätt neråt. Vi har... Det där är en sån där. Alltså. Det där, där, där. Vi har lite meloner. Här.
Vi fick... Åh, där är det vatten som rinner. Åh! Vilken lyx! Trodde jag och här... Ja, här går det. Åh, vi har hittat tillbaka. Oh, vad skönt. Men det här kan man ju använda liksom som en hiss. Det är ju bara att simma upp och ner. Det är ju skitbra. Det är inte vara förbjudet. Men varför började du flyta ut sådär? Vänta ett tag. Nej! Jag har ju förlorat allt mitt guld. Jag har... Ja, det är bara att börja om på ny kula. Och så. Vi behöver kobbel och vi behöver en hacka framförallt. Men om vi lägger ur oss saker vi inte behöver just nu. Där, svamp. Den där behöver vi inte heller. Vi tar så. Och sen bygger vi ut lite grann här. Så ja. Lite större område. Vi skulle kunna göra en tillfällig återresource här. Så där, så. Och då skulle vi behöva iron. Men vi har det ugn i alla fall. Så att vi är halvvägs dit där i alla fall. Vi behöver sten. Det är vad vi behöver. Och vart hittar vi den? Vi hittar där borta. Men om vi tar och hugger sönder denna. Så där. Och sen har vi träd där.